rifle and loot, drink up, be hearty, show ho. We kidnap and ravage and don't give Sharpshooter. Og takk for utan fra Jamaica, så det er snart skog. Takk for fra Jamaica. Han som får tank. I come from Jamaica, man. Det Wait, awesome. where in Jamaica are you from? You know, right near the beach. You know. He is a pirate and he's big. Han en hunter, du vet, han må gamla ting om Joorney. Men vi tar väl någon skrällspan. Då. Vilka Captain Deluxe Luxury skrällspan. Så du... Captain. Nej, det är inte skrällspan. Det är jag skulle göra korsbant här. Eller inte bant här, men jag skulle markera det stävet X. Och ska gå Men det är skrällspan! Så du ser mig skrällspan snocko? Du går till skrällspan, bara för synen av skrällspan. Skrällspan Vad excellent! ska det säga? Vad ska det säga, Levi? Elvis skulle ta tunna skrällspan och kan då äta skrällspan. Alltså visst du vill så kan skaka stein runt om mina skrällspan, men jag fann mig ju att du gör så nu ja. I'm the captain. I'm gonna show you I will show you that. If I look at scout the area. Okay, you go do that. Well, I share whatever you want. Whatever you want. We just need to build a ship. the free land! Esbern. Ja? I mian så får jag finna hit rötterna till Jamaica-mannen. Ja. Alltså, jag hade just rättna till den här, just det? Eller bara så här sketch, det här ting. Ja. Orla länge sedan. Come from Jamaica, man. Till You awesome. know, right near the beach. It's alla filmen, ja? Nej, jag vet inte vad det är för något. Det är för en David Chappelle. Spännande film. Jag har glömt som ett. Happy Man eller från början. Då kände jag så när vid åtton så är det sälja drugs och så är det ja. Så tar vi att sälja det. Och så är det att han drug dealer hackstier. Han tar skuld för undercover så han. So, where you from? I come from Jamaica, man. Yeah, where in Jamaica? You know, right near the beach. Jag har sett att det inte Best cover up ever. You know, right near the beach. What the fuck is this? Mission successful. No. Bueno, jo. Oh ja, där jo. Ja, bueno. You know. Det är faktiskt span. Katram. Ja. Kom i. Det kan vara lägre att lite 30 minuter. Det är för scout area. Men det är tumslånker så. Jag kan nog något. I've been waiting. I've been waiting. Ja, där var från jaktskräck. Esbern. Fäcks du att här? Ja, jag fick det. Jag är 2071. On the run! I see. Bara liksom. Men kan jag do vi recruits då? Ja, jag har inte just beställt. Okej. Ta gå ner och sätter plankan. Tar som hinner på männer och i Pirates of Caribbean hinner i tjej igen. Ja, fast det. Ja.
Jag kan skicka Pirates och Caribbean i Disney. Jag föds färska. Alltså, det skriver inte att Disney gör det. Så. Jag ringde in det alltså. Vi kunde köra se vid det ordentligt showen där. Simum. Ikke ferðin. Jeg kan ikke for at du gjør det nå. I orkar vi att I lägger det Simum. Ta-da-da-da! Jeg vet ikke helt hva det skal. Ja, vi vet inte vad jag ska. Är det något kan höra jag passar så. Esbern, du er velkommen til å gjøre en armer. Och armar. Du har ställt till ditt arbeid, ja? Ja, inte också. Vi armar så det. Och där vi armar så det. Det är limar. Mais. Kakna hade jag gärna. Han ska kaka kaka stämmer hatt. Ja. Åh, yeah. Här är stöjler det. Jag skulle där vara här. Ja, det. Okej. Att det är viktigt arbete. Ja, börja då. Jag manglar steg. Börja nu. Tack. Den gode ser sin snitt ut. Han ser allt för ljósar ut. Ja. Ja. Men nu ser det inte så ljósar ut. Kan det inte. Hör kakna hade jag gärna. Ett låt ändan av plankan hon som bait. Som bait ska jag göra det? Nej. Stopp. Vi tar bara one use. Ja, kvar det hade jag vet inte vad det är. Där är igen bara kaxlig. Ja, det är kakligt. Jag får nog touch iron tid. Oh yeah. Bra för det. Men Simon. Take two, answer. Ja, me bucket. Ja, me bucket. Men Jag har fått den perfekta hatten till din Esbern. Jag har fått den perfekta hatten till din. oh yeah. Nu ska jag bara sen det voto det. Nej. Att blir still till jag miste armarna. Se där hatten. No! Where did the arms go? Jag vet inte hur det blir. Jag har 2 över det. Kan det där? Jag har alltid inte av det. Jag tog kort och i håll det. Ja? Vad är armarna? Jag gör bara nutcher armar. Nej, jag ska syna armar. No organic transplant! Alltså, det är så nice. Ja, för det var det att handtryck var väck och så vart det bra. Ja, okej. Jag har 3 armar. Ja, några falska armar. Jävlar. Nu lutar man en köra där så. Ja, varje armar gör det falskt. Här gör det 3 av stein. Det är diamond. Tack för det Simon. Du gör det gott i armen och booty Joel. I have a belly and my belly has an arm. What? Eller liksom konkastånd, men du var där och sitter ju. Jag får bättre skådespel än jag där lever. Oj. Ha? Jag får bättre skådespel än jag där. Åh nej. You should has lever än. Nej, nu är det Ha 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 ha. Till Simon. Simon. Hur mycket sugarcane ska man bruka för att göra ett kors? Tror till kvart papper. Man ska bruka 8 papper. Tror till kvart papper. Och vad då? Och vi tar 2 redstone så vi tar alltså ska jag börja trycka sugarcanes för kvart papper eller omvänt? Ja, för kvart papper. Alltså hvis jag har 3 här och så får jag 3 papper. Ja, jag passar. Du har snäckt jatten här, vet? Ja. Hur snäckt jatten? Inte just nu.
Men lever jag kan få en toucha träd eller så. Ja, jag tar 24 av dem. Ja, det är 16 mer. Ja, Alltså, visst. 16 nu. Jag får det alltid. Så det sådär mål så då. Ja, vi har en mål. Oh, damn it. Det var gräva sånt. Vi ska börja mål till. Jag började till att pasta 20 Mm. Jo, jag har Captain Conference nu. Yes. Gör mig. Jaha. Yo. By the way, Simon, så är det som har börjat på farm. Yeah. I figured. Cake farm. I do believe I have burst into flames, no? you ballsed it up. Det kan vara sant det. Jag vet hål som bara. Ja, men det har vi vilja. Det är bara... I don't care. It was a back-off mechanic, Simon. Esbern, att det är någon där. That's enough! Ja, men... Det är bara... That's enough! Jag fann ett mushroom. I heard enough! Jag fann att det är en det är mushroom. fel, Simon. Det är på benchen. Och så... No! Jag har nöker tycka planta dig en mushroom. Har efter? Ja, jag bruk för dig mushroom. Ja. Ja, han nöker tycka planta näck. Det är Nej. inte hat eller. Jag samlar allt. Tack massa dig mushroom. Ska- Ska börja på en. Jag är Simon per tusen och ska han disconnecta för att göra så är det där. Ja. Är det cykel? Yep. Vi gör voodoo magic. Levi han ger bara den där sanchen nu i Ocarina of Time. Diddaloo, diddaloo, diddaloo. Ja. Eller den där. Diddaloo, diddaloo. Diddaloo. Det är The Song of Storm. Så nej, kanske. Ja, det Passa det snä. Jag var där. Ja, det är en creeper som jag inte fick tryck på mig. Och så ska man säga Go on our buster! Jesper! Jag har också släckt om det här. Så, hur finner ni Eftir? That's a good question. Jolly good question you have there. Would be a again? something were to happen to it. Jag har alltid funnit. Vi tar magical powers nu. Så jag vet inte om... Vi har knappla finns ju voodoo power somewhere. Jag vet inte. Man vi också som vi där vet. Det var vi också där. Ja, nej, jag vet inte det kan. Nej då, tydligt. YouTuber. Yeah. Först gör det hit som jag alltid först. Are you doing what I am thinking? Jag atlar inte att göra det mest. Jag atlar bara att göra så random lite. Så jag syns mer. Yeah, jag gör stryper. Det är stryper. Nej, jag gör svarta stryper. Nej, det är bara random ting. Sliten ut och så snett något. Oj, I don't think. No. Vi satte till en plan för en skrällspan så är jag också disappointed i Captain. I am disappointed, Captain. Jag skulle bruka lava. Lava. Vad det tog för dem, eh? I get you. Ja. Men Och Levi. Men 12 mushrooms. Du skulle ha sagt att vi med arm till att jag var There you go. bucket. Jag är i bucket lite. Oh no. There you go, Captain. Take it all. Cash to Levi. Woo-wee! Hey. Oh my god. Nu har jag också näck med rejer än vid det här var rimligt. Tim Shadow. I don't like it. I don't like You found fire gunpowder. Don't mind if I did. Tack. Ja, så Det är berätta om 21 iron. Yeah. Det är så något intressant.
Så jag fick just TNT. Jag hade för bara tänka att du är fyra kanten och nytt. TNT. TNT.